Gustafsson till vänster och Johan Kiel till höger. Kiel har som bäst gjort 11.32 tidigare. Det är fortfarande alltså Test & Tune-klassen som är framme. En sekund av för Johan Kiel upp till 13 placering om han lyckas. Till höger med sin BMW och Ove Karlsson till vänster. Kiel har ju kämpat med att försöka få en jag får med riktningen där. Det är nog så att det inte går att komma under. Nej, det är ju för två.